Varmt välkomna till Öresundshuset och den här heta stolen med MKBs vd Marie. Och du är varmt välkommen upp på scen, Marie Thelander Delhag. Nu har jag fått instruktion att innan vi börjar programmet så ska jag informera om att den här programpunkten alldeles uppenbart filmas, fotograferas. Så att om någon annan inte vill synas, höras, märkas på film så får ni hålla undan från kamerorna, undvika att ställa frågor. Eftersom det är svårt att göra något åt det i efterhand. Och vi kommer låta det här minglet alldeles strax, eller förlåt, den här utfrågningen alldeles strax övergå i mingel. Första Öresundsminglet under veckan och på detta 10:e år för Öresundshuset i Almedalen. Men alldeles strax så ska vi börja en liten frågestund och ni får gärna vara med och ställa frågor. Och därefter så kommer MKB som är värd för kvällens mingel att hälsa välkomna till detta. Men, ja. Marie, hur länge har du varit på MKB? Ja, MKB 1 september. Det ekar lite i ljudet. Ja. 1 september började jag som nyproduktionschef och sen slutet på februari så är jag vd. Så att det är 4 månader. Du är relativt nya. Och ska säga till MKB, för de av er som inte råkar känna till det, så är Malmö kommunala bostadsaktiebolag. Det är allmännyttan i allmännyttan Malmö. I Malmö. Mm. Varför vill du ha jobbet? Alltså jag känner att Malmö är en väldigt expansiv stad och jag känner också att man har gett MKB ett väldigt tydligt uppdrag att vara med och utveckla staden i framförallt kopplat till bostadsförsörjning och också det sociala ansvaret vi tar. Så att det känns utmanande och framförallt väldigt viktigt, känner jag. Och där MKB också kan vara med och göra en riktig skillnad. Mm. Skiljer sig ditt uppdrag från det som din företrädare hade? Ja, man får, finns det annat man i det? Får, alltså, när de rekryterar vd så har de ju alltid någon kravprofil. Så vi har fortsatt ett uttalat uppdrag att producera jättemycket. MKB har ju producerat fantastiskt mycket nybyggda bostäder under de senaste åren. Och vi har just nu ett uppdrag att producera 2250 under perioden 17-19. Och det finns ingenting som indikerar att vi ska liksom tappa av på den takten. Samtidigt så vill man också att vi ska konsolidera bolaget. Och kopplat till det då så har vi identifierat några fokusområden som handlar egentligen om att förstärka vissa inriktningar, befästa saker och komma ihop mer tillsammans också. Så att ja, nyproduktion och konsolidera är väl mitt uppdrag. Det låter spännande. Och nyproduktionen, den är ju en fantastisk uppväxling som har skett av MKB, om jag förstår det. Och jag vet att du har bakgrunden om byggsektorn och byggindustrin som ingenjör. Så att, vad krävs egentligen för att bygga 750 bostäder? Det låter väldigt mycket. Alltså kan man väl säga att den uppväxlingen som bolaget har gjort har ju krävt en enorm mängd på byggrätter. Det har krävt att man har riggat en helt ny organisation. Men det är klart, det har också krävt att man har prioriterat andra saker, lagt andra saker lite granna åt sidan just för att nå fram med nyproduktionsmålet. Och nu är det dags, nu tänker jag, nu är vi uppe på banan. Jag brukar likna det vid en motorbåt. Ni vet, när man ska accelerera upp en motorbåt så sätter den sig på rumpan och så krävs massor av energi. Men när man kommer upp i planing så kan man nästan slå av lite på energin för att man håller marschfart. Och det är väl kanske där som jag tänker att MKB är. Vi har lagt jättemycket energi på att komma igång med nyproduktionen. Hittat sätt att ta emot nyproduktionen i förvaltningen. Och nu är vi på marschfart. Nu ska vi vidmakthålla det istället. Och då kan vi samtidigt börja jobba med andra frågor mer fokuserat.
Och det är det som innebär att konsolidera, att egentligen se till att resten kommer ja. Kapp. Vi ska jobba med förvaltningen, vi ska jobba med vårt medarbetarskap. Vi har 311 fantastiska medarbetare som brinner för både bolaget och uppdraget som vi ska jobba med också. MKB är väl ett av de allmännyttiga bolag som bygger allra mest per capita, kanske till och med absolut mest i Sverige. Ja. Stämmer det? Ja, jag tror att du har statistiken bättre för dig än vad jag har. Men visst, vi bygger jättemycket. Vi snittar på över 500 de senaste 5 åren. Så att, visst, vi producerar jättemycket. Vi är en stor aktör på Malmömarknaden också. Och ja, där är vi. Hur ser läget ut på bostadsmarknaden i Malmö? Det vill säga att det finns enorma behov, så att det finns verkligen en efterfrågan på alla dessa bostäder också. Alltså, vi ser i nuläget inte någon avmattning på efterfrågan. Sen å andra sidan, det som kan oroa mig lite, det är ju som när man tittar på Region Skåne exempelvis har gjort en utredning kring alltså det demografiska behovet. Behovet sett till hur regionen växer, men speglar det mot hushållens möjlighet till att efterfråga, så finns där ett glapp. Alltså vi har en tillväxt på hushåll som inte kommer kunna efterfråga de bostäderna som erbjuder, vare sig ägt eller hyrt. Och att minska det glappet, tänker jag, kopplat till hyresnivåer, produktionskostnader, markkostnader. Inget blame game, utan det handlar, tror jag, om att vi måste hitta sätt att tillsammans skruva på flera rattar, många bäckar små, för att hitta en väg fram till att producera prisvärda bostäder. Har du några bra exempel på sådant som är i antingen pågår eller som ni har på ritningsplanstadiet, eller hur ser det ut? För jag kan tänka mig att det inte är en helt enkel uppgift att få till det där. Det ska vara bra bostäder och det ska vara prisvärt så att många har råd att efterfråga det. Alltså vi ser ju att vi i vår nyproduktion vi är absolut inte kostnadsdrivande eller vi har de högsta hyrorna. Vi har använt investeringsstödet i den mån vi har kunnat. Så vi har liksom försökt använda de olika sätt som finns för att producera till rimliga hyresnivåer. Och vi har ju ett mål om att majoriteten av det vi bygger ska ligga i segmentet lågt mellan. Och där är vi ju ändå. Men det finns ändå glappet. Så. Där finns en del att bita i. Så att når ni er mål i år, kommer ni att liksom takta på de här 750? Ja, vi når treårsmålet på 2250 med undantag för 2 projekt. Summa 160 lägenheter ungefär, till följd av då det omtaget man gjorde med investeringsstöd den 12 december. Så vi har 2 projekt som är upphandlade. Och där vi avvaktar då besked på investeringsstöd. Men så fort det kommer, och vi hoppas ju att det sker någon gång nu efter sommaren, så kan vi liksom sparka igång de projekten. Så att det är väl ändå. Det känns bra. Känns bra. Mm. Ni har ju en engagerad ägare som ser MKB som ett strategiskt redskap för utvecklingen av bostadsmarknaden i Malmö. Men har du någonting mer på din önskelista, om du liksom skulle tänka fritt, som vad ska man kunna få mer hjälp på den här resan? Alltså vi tycker jättemycket om att samarbeta. Vi samarbetar inom Culture Kaspa-projektet. Vi samarbetar med Jägersro, där vi har gått tillsammans med flera partner för att exploatera det området. Du får berätta vad Culture Kaspa är, för det är inte säkert alla känner till. Culture Kaspa är ju där vi då gick ihop och bildade ett gemensamt ägt bolag, Rosengårds Fastighets AB, och där vi puttade in 1600 bostäder, och så har vi då 3 andra privata aktörer. Så vi har ett fastighetsbolag, och där tanken är att det också då ska exploatera Culture Kaspa, som egentligen är ett stadsutvecklingsprojekt i Rosengård, och driva fram detaljplanen och sen exploateringen då.
som en stadsdelsförnyelse. Och genom att då kroka arm med andra så kan vi liksom få en större motor i det. Så att vi samarbetar gärna med andra partners kopplat till det hårda men också kopplat till det mjuka. Vi gör mycket socialt och allmännyttigt och integrationsfrämjande i våra bostadsområden. Och vi är jätteglada för att kunna samverka med de ideella krafterna men också andra fastighetsbolag. Sen så tänker jag att det finns, vi har en tredjedel av alla hyresrätter, så att det finns inte riktigt 50 000 hyresrätter som vi inte förfogar över i Malmö. Och om de fastighetsägarna och förvaltarna skulle vilja vara med och bidra till Malmös utveckling till att bli ännu mer integrerat och jämlikt, bland annat genom att inte utestänga hyresgäster som uppbör försörjningsstöd, så tror jag att det hade varit skitbra. För att i nuläget så är vi, det är i princip bara vi som accepterar hyresgäster som har försörjningsstöd. Vilket gör att du får en segmentering ändå och segregation i staden. Så att det är väl, det är min högsta. Det står högt upp på listan. Ja, ja. Ja, men jag tror att det är jätteviktigt för Malmös framtid. Ja. De här samverkansprojekten som nämnde också, de är ju rätt intressanta, inte bara Culture Kasper, utan jag vet också att ni är på väg in i Jägersro, som är ju en stor stadsförnyelse. Kan du berätta lite mer om det projektet? Det är ju superspännande. Ja. Där har ni, vad är det, Skanska och ja. Castellum? Nej, Tornet. Nej. Skanska och Tornet, två aktörer som vi då har bildat ett gemensamt exploateringsbolag med. Där vi tre kommer att driva fram, eller rätt sagt exploateringsbolaget kommer att driva fram utvecklingen utav Jägersroområdet. Det är 40 hektar, det är där den nuvarande banan ligger, så det bygger ju på att den flyttar och etablerar sig på resterande 60 hektar. Det kommer bli en jättestor ny stadsdel. Vi pratar 4 000, 5 000 nya lägenheter, men det är naturligtvis en väldigt lång tidshorisont också. Och vad pratar vi om? Vi pratar till 2047 eller någonting sådant. Men det är klart, en ny stadsdel inbegriper ju inte bara bostäder, utan det är samhällsfastigheter, det är skolor, det är äldreboende, det är handel, det är alltså, ja, allt. Allt så. Ja. Och där är det också bra att vi är då tre aktörer. Vi har lite olika kompetenser. Vi kan finansiera parallellt och vi kan också få en snabbare framdrift, tänker jag. Mycket spännande. Är den typen av samarbeten, är det vanligt i fastighetsbranschen, eller är det någonting som ni har tagit initiativ till den här nivån? Vad skulle du säga? Utan att aspirera på och vi har någon form av vetenskapliga belägg, så tänker jag ändå att jag har varit med om det i Halmstad en gång tidigare, och jag vet också då att de här exemplen från MKB, men sen nej, inte kan finnas väl ett antal till. Men jag tänker ändå att det är bra sätt att få driv i frågorna och att liksom inte bara jobba i sin egen låda utan tillsammans driva utvecklingen i staden. MKB är ett bolag som historiskt alltid haft rykte om sig vara ganska nytänkande, en bransch som är hyggligt konservativ eller åtminstone har varit. Tycker du det stämmer? Vad är din bild? Ja, jag tycker att MKB präglas utav ett jätteengagemang och ett mod också, att man vill förändra och man är inte rädd för att försöka. Och det tänker jag är jätteviktigt. Vi får gärna, man får göra fel, och man får göra fel en gång så att man liksom lär sig utav det också. Men det är klart att vi måste tänka framåt, tänka nytt, tänka andra sätt för att komma vidare. Vad krävs för att behålla den positionen om man tänker utifrån ledarskap och hur du driver bolaget? Så vi jobbar mycket just nu med chefskap kontra ledarskap, och vi jobbar med vår värdegrund, våra värdeord, modiga, enkla och tillsammans, som vi vill ska prägla verksamheten. Och jag tänker liksom en tydlighet, att inte krångla till det i onödan, och framförallt också den här tillsammanskapet där du har att när man kan få tillsammanskapet till att bli 1 + 1 blir
3. Och sen om det är inom bolaget eller om det är med samarbetspartners eller om det är med ideella föreningar, så liksom, men bara just för att nå det här liksom en högre nivå. Spännande. Om du tar och sätter, som danskarna säger, det lange lyset på och blickar 10 år in i framtiden, hur tror du fyrhetsmarknaden ser ut då? Och vad krävs av MKB för att vara relevant och fortsatt utvecklas? Alltså jag tänker att vi kommer behöva fortsätta vara en viktig del, viktig aktör i staden. Att vi är med och ser till att det tillskapas nya bostäder. Vi måste fortsätta jobba med de sociala frågorna, att vi inte stänger ute folk från bostadsmarknaden, för bostäderna är ändå liksom en fundament i vardagen. Arbete, bostad och skola, säger vi. Att tillsammans med andra aktörer också vara med och utveckla staden, tänker jag, är jätteviktigt. Trygghet, integration, inte segmentera mer än vad vi är. Mm. Vilken betydelse har medarbetarna på MKB på den här resan? Du sa att ni jobbar lite och utvecklar chefskap, ledarskap. Och... Nej, men jag skulle säga all betydelse. För utan medarbetare, vi kommer ju ingen vart. Ju. Utan det är jätteviktigt, och det engagemanget jag har gjort... Under min introduktion så har Mats, som står där, vår förvaltningschef, och jag cyklat omkring och träffat alla medarbetare ute i våra områden och tittat på våra fastigheter. Och sen har jag också då träffat alla andra verksamheter. Så typ 25 möten under en tre månaders period. Och det som jag känner, att det finns ett enormt engagemang, det finns en stolthet för det som vi gör, den skillnad vi gör, och att kunna vara med och påverka staden i rätt riktning. Så att, nej, men utan medarbetare så vore inte MKB vårt MKB. Mm. Sist men inte minst, vad gör du när du inte jobbar? Då hänger jag hemma på gården med hästarna och familjen. Mm. Så att det är mycket, mycket djur runt omkring mig. Men det är inte travhästar som springer på Jägersro, utan det är... Nej, det är hopphäst. Ja. Så att, ja. Lite så. Så inte bara en, utan ni har... Vi har 3 stycken. Ja. Jag har en och mina döttrar har varsin också. Så det är ett väldigt bra sätt att samla energi och göra någonting helt annat. Så att det, ja, det brinner jag för. Det är min avkoppling. Man brukar säga att hästtjejer är bättre ledare. Stämmer det? Jag vet inte. Jag tänker på att det vi gör är att vi övar ordlös kommunikation hela tiden. Mm. Och du får dessutom en ganska så omedelbar feedback på om du har varit tillräckligt tydlig i din kommunikation. För när du har 500 kilo häst på foten, ja, då har du inte varit riktigt tydlig i ditt ledarskap. Så att det är ju en omedelbar feedback. Man behöver inte vänta på någon medarbetarundersökning där, inte, utan det... Jag har egentligen fått förklaringar här på ett mirakel i den meningen att min dotter tvingar mig att ta nybörjarlektioner på hästryggen. Och ibland blir jag avslängd. Då kan jag skylla på att jag var en dålig kommunikatör. Då. Det var inte, ja. Jag har skylt på hästmaterialet hittills. Men då vet jag vad den egentliga förklaringen är. Så att det är bra. Jag tänkte vi har någon minut till om det finns någon publikfråga, om något inspel, någon tanke. Så är ni varmt välkomna. Annars kommer jag alldeles strax att låta detta övergå i Öresundsmingel. Detta var solklart uttalande. Förlåt. Ja. Ilma, varsågod. Har du under din levnadsperiod bott i något sånt här område som MKB ungefär hanterar idag? Ja, men det har jag gjort. Jag har bott i miljonprogramsområde i Halmstad under ungefär ett och ett halvt år. Också faktiskt ett halvår i social housing i Frankrike. Så att ändå lite så ska jag säga, inte helt
Tack så mycket. Och tack Marie. En varm applåd för Marie. Vad hade en till där? Jag är alldeles för snabb. Varsågod. Var är vi? Vill jag mick? Tack. Jo, du sa att ni hade ett glapp mellan det ni producerar och vad hyresgästerna har möjlighet att ta för lägenheter helt enkelt. Samtidigt som du sa att MKB då är de enda som accepterar hyresgäster som har ett försörjningsstöd. Mm. Får ni ihop det här? Alltså den nyproduktionen som ni då ändå producerar, får ni allting uthyrt? Ja, vi får det uthyrt får vi. Mm. Och är, alltså, går det ihop då eller finns det ett gap eller inte? Nej, men alltså det glappet jag pratar om, det är ju en stor undersökning, genomlysning man gjort för hela Skåne, där man ser att den demografiska efterfrågan är mycket större än den, alltså marknadsdjupet som man kallar det för då. Och att du har ett visst antal framöver som inte kommer kunna efterfråga det. Så vi kan inte mätta egentligen efterfrågan, den totala efterfrågan med det sättet som vi producerar och erbjuder nu. Okej, tack. Fler frågor? Annars är klockan slagen. Och då, än en gång, tack Marie. En applåd. Tack. Och då återstår bara att egentligen låta dig formellt som värd för detta årets första Öresundsmingel hälsa välkomna. Så jag lämnar, du får sista ordet Marie. Varsågod. Vilken ära. Tack för att ni har lyssnat så uppmärksamt. Och härmed så förklarar jag årets första Öresundsmingel för invigt. Välkomna. Mm.